I täten dock har vi, som börjar bli vanligt egentligen, Jonas Andersson. Suveränen just nu, på väg kanske mot sin tredje raka delseger i den här mästerskapen. Men mycket kan hända än. Vi får se. Och Svenne Jansson som vi såg skymta förbi där jagas alltså, och här börjar hända grejer. Det är Johan Österberg som har fått sprutt på sina grejer. Nummer 51 vi såg skymta förbi, Ovis Slakteris från Lettland. Inte att förglömma slaktaren som vi har döpt honom till i de här nordiska, skandinaviska racerbåtsmästerskapen. Svenne Jansson i den vita båten åker för poäng, för seger, självklart. Men vad gör man åt Jonas Andersson? Ja, jag har inte receptet, därför att den här båten med nummer 5 på sidan, den verkar vara helt oslagbar, och ni kan ju se vilket enormt försprång han har skaffat sig redan efter ett par varv av de 25 som det handlar om i den här finalen. Däremot så är det kul att se hur Philippe Thoré börjar närma sig vår vän då Svenne Jansson och utmanar om andra platsen på prispallen. Svenne Jansson som alltså är en mycket, mycket erfaren båtåkare håller undan fortfarande för Philippe Thoré. Men som sagt, 25 varv och mycket kan hända än. Vi har ju varje gång talat om den berömda skruven för 50 öre som kan ställa till en hel helg. Och titta hur han tar i. Båten reser sig och det är väldigt lätt att få luft under de där pontonerna. Och sen kan dagen vara förstörd. Men än så länge funkar det. Tar ett längre ytterspår för att få en bättre kurs ut ur nästa vänstersväng i den södra delen av banan. Men ännu så länge håller Svenne Jansson undan. Bakom har vi Johan Österberg, vi har slaktaren, vi har Anders Andersson som ju gör en mycket, mycket bra tävling. Vi såg den gröna båten skymta förbi, det är Olle Martin, fjolårstvåan, som ja, alla finska deltagare har haft lite otur under den här tävlingen. Vita båten vet vi nu är Svenne Jansson som jagar på en andra plats. Och här har han den som jagar honom, alltså Philippe Thoré. Så är ställningen just nu när vi har kommit in en bit i racet i den stora finalen, Le Grand Final. Marit Strömöj, synd om henne. Hon har alltid varit med i toppen, senast på pallplats. Men den här gången gick det inte speciellt bra för henne. Däremot så åker Johan Österberg starkast, kan man säga så. Han åker jättebra och är med uppe och slåss om en pallplats. Johan Österberg, hans bästa placering kanske framöver. Här har han dock lite konkurrens av Arif Al-Safen, alltså killen från Arabemiratet. Men Johan håller undan än så länge åtminstone. Och sen är Marit med och bråkar lite grann i båt nummer 50. Får en lång yttersväng där och tappar några båtlängder på den taktiken. Fortfarande dock i en, ska vi säga, suverän ledning jagandes utav Johan Österberg, så är det Jonas Andersson som vi nästan kan lämna därhen just nu, för att han står i en klass för sig. Det roliga är ju nästan att titta på. Och där, nu ja, stackars Sven Jansson. Det var slut, ett motorhaveri. Samtidigt som Jonas Andersson varvar faktiskt Marit Strömöj. Faktiskt hon som då satt på en pallplats, eller stod på en pallplats i Mariehamn för 2 veckor sedan, är nu varvad efter halva tävlingen här i finalen av Jonas Andersson som är helt överlägsen. Och bättre går det för Johan Österberg som åker stadigt, säkert. Han ser ut att ha fått total kontroll över sin båt, valt rätt propeller och funkar. Och så tar det slut för Marit Strömmer, den norska slagersångerskan, mycket populär hemma i Norge. Final helt enkelt. Så
Sånt händer i en materialsport. Och näste man till rakning, Arif Al-Safen, som här blev omåkt utav Philippe Touré. Och det här har vi Jonas i ledningen fortfarande. Honom kan vi lämna där hem nästan, därför att han är överlägsen. Vad händer då med vår vän från Arabemiratet? Jo, det ser vi här. Motorhaveri, tuffar långsamt in i depån. Och så är även hans långa resa till Skandinavien till ända med en besvikelse. Sånt händer. Fortfarande då Jonas Andersson i täten. Philippe Touré uppe på en andra plats. Johan Österberg nu trea. Här har vi Jonas på sin väg emot tredje raka segern. Och nu vet vi Svenne Jansson har brutit. Marit Strömme har brutit. Arif Al-Safen har brutit. Men den här killen verkar hålla för precis hela tiden. Han åkte en tävling för 3 veckor sedan i Riga. Där gick det faktiskt sönder för honom. Men det är väldigt ovanligt. Men det är också det som skiljer proffsen och amatörerna. Nu är han på väg mot den svartvit rutiga flaggan. Den kommer där. Vinnare ytterligare en gång, Jonas Andersson. Och Astas vinkällare har skänkt champagnen han ska spruta. Och gör det på Marino Fritid i Laxå. För det var de som gjorde tävlingen möjlig här i Motala. Här är ställningen efter de här tävlingarna. Ja, Lotta. Det är det här som är överraskningen. Är det? Vad menar du med det? Ja, vi ska försöka peta ner dig i den här båten så kan du få åka en sväng också. Det är inte sant. Jo, det är jag sant. I den? Japp. Oj, oj, oj. Men innan det så vill jag höra hur den här dagen har varit. Ja, det har varit ljuvligt. Strålande fint väder, jättebra racing. Skitroligt. Jag har lärt mig massor om det här. Och jag kommer på nästa tävling alla gånger och tittar alltså. Kul. Ja. Nästa gång är din tur. Vad roligt, jag ska kunna åka så länge som helst. Sådär fort vågar ingen åka. Jo, det var skitkul. Festen fortsätter här i Motala, men båtracet är slut för den här gången. Nästa gång är det den 23 juli när det är Karlshamn. Jag hoppas ni möter upp där. Och Lotta, kommer du ner? Absolut, jag ska åka mera båt. Tackar vi för oss, hej då. Tack, hej då.